Handikappföreningarnas samarbetsorgan HSO i Grums firade den 15 september ett 15-årsjubileum. Och i lokalen på Sveaplan i Grums så bjöd man medlemmar och allmänhet på smörgåstårta och kaffe. Vilka föreningar är medlemmar i HSO? Det kan ju till exempel vara hjärt- och lungsjukas förening, reumatikerförening, FB och andra. Och specifikt här i Grums så är det 7 stycken föreningar som är medlemmar. Vad är syftet då med HSO? Syftet är att stödja medlemsföreningarna, det är i första hand det. Och det kan ni göra på många, många olika sätt. Och framförallt så är det ju bra om önskemålen kommer från medlemsföreningarna, vad man behöver ha hjälp med. Och alla har tillgång till den här lokalen här som vi är i nu? Ja, här i Grums är det på det viset att här har HSO hyreskontrakt och alla får vara gratis här som medlemmar. Vi tar inte betalt av våra medlemsföreningar. Inte med den hjälp vi ger dem praktiskt heller med datorhjälp eller med kopiering eller annat. Vi tar inget betalt. Vi skickar inga fakturor till medlemsföreningar mer än på medlemsavgiften som är 200 kronor om året. Däremot så vill vi väldigt gärna att deras medlemmar ställer upp och hjälper HSO med lottförsäljning, loppis och annat som ger HSO intäkter. Det tror jag är väldigt, väldigt bra, för det blir en fin samverkan mellan föreningarna. Vi ser över gränserna och värnar inte enbart om den egna organisationen. Under jubileumsdagen så fanns flera av HSOs medlemsföreningar i Grums på plats för att informera om sin verksamhet. Ja, Astma Allergiförbundet har funnits ungefär i 40 år. Och vi jobbar ju för att alla med astma och allergi ska försöka att få det så lindrigt som möjligt. Och vi anordnar biokvällar där vi bjuder, och då i biolokalen så får ingen med jordnötter eller nötter överhuvudtaget vistas. Och vi har även någonting som heter Sörgården, och det ligger uppe i Åre. Så man kan få bo, och det är otroligt fin luft uppe i Åre. Så där brukar man må väldigt bra utav. Hur är det med astma och allergi? Är det många som lider av det? Ökar det eller minskar det? Ja, det ökar ju alldeles explosionsartat nästan, speciellt allergi. Och forskarna tror ju det och funderar på om det är för att vi har det fått det för rent, helt enkelt. För att förr så var vi inte så rensliga, och då tålde vi mer än vad vi gör idag. Så att för typ för 55-60 år sedan så var det väldigt ovanligt. Du har lite grejer med det här idag och visar upp. Ja, jag tog faktiskt med mig lite grejer, för när man är astmatiker och allergiker så behöver man ha en hel del medicin. Och det är ju inte bara tabletter, utan det är ju som jag plockar fram på bordet här då. Och det är mina grejer som jag använder, och ja, beroende på om det är vinter så har jag en mask på mig som värmer luften. Och är det pollen så har jag en annan mask. Och när det blir riktigt illa så använder jag min hjälm. Och sen har jag med mig en PF-mätare. Där ser man ju hur mycket man orkar blåsa ut luften, lungkapaciteten. Och även syremätare. Ja, vi gör väldigt mycket egentligen. Framförallt så är vi ju den utvecklingsstördes förlängda arm gentemot LSS-lagen, och att den uppfylls så att vi kan hjälpa dem i beslutsprocesser och överklagningar och liknande. Då. Det viktigaste för FUB det är att tillvarata den utvecklingsstördas rättigheter. Det är A och O. Då, va? Att vi sen då gör en massa fritidsaktiviteter och vi är kamratstödjare och på olika sätt kan medverka och påverka samhället framåt. Ja, vi här i Grums då, så är vi ju 25-26 stycken medlemmar. Och det vi gör då, försöker i alla fall, det är att vi får de offentliga lokaler, att det finns hörslingor så alla som har hörselskada ska kunna höra vad den säger som är där och berättar vad den är. Vi har också hört med kommunen att det finns i skolan
hörslinga. Och där säger det att jag finns, men det skulle vi naturligtvis konstatera. Jag var med här uppe nu på kommunalkontoret när gruven hade, det ska bli en stor maskin här nere så småningom. Då var det två stycken från projektgruppen. Och då hade de ingen sån här inga högtalare någonting. Så det påpekade och sen, och de beklagade det. Det är väl det vi håller på med. Vi har även varit med på Folk och Rock i Segmon. Och då hade vi allt det här som står på bordet här. Och det som gick mest, det var att ha i öra hörselproppar. Vad drar ni för nytta av HSO då? Ja, vi får ju vara i lokalen och det är en av de få. Jag har ju lite kompisar i olika hörselföreningar i Värmland. Och några stycken har varit här och de imponerade väldigt åt våran lokal. Och de kämpar väldigt, de har inga egna lokaler. Utan, och här har vi, finns ju allt här nu. Hörslinga och nytt sån här headset. Och det är jättebra. Ja, vi har ju öppet hus här för alla föreningarna och vi visar bland annat hjärt- och lungräddning med en liten docka så här som de får prova på och trycka på så här och liksom blåsa och så de får känna hur det känns ifall att någon ramlar i kall ute. Så det är väl det vi har och visar idag. Hur går det för dem då? Det går rätt bra faktiskt. De kan det här. Men jag ska säga dig att det är inte så lätt. Det är tungt. 30 gånger ska man klämma. Och det är jättejobbigt. Och så ska han blåsa två och så ska han trycka 30 gånger till. Och huvudsaken är ju att man gör någonting. Så att inte bara nej, jag orkar inte eller så. Utan en gör någonting, försöker i alla fall. Ja, vi har ju olika sammankomster då med, om hjärta och lungor. Då. Det finns ju Koldagen som kommer här i höst. Och så har vi ju hjärtemånad i februari som brukar arrangera någonting. Vi har haft hon, Alma Dahlman hade vi här, som hade opererat. Hon bor ju här i, eller är ju född här i Grums. Hon var här och pratade om sitt hjärtbyte som hon hade. Det var väldigt intressant faktiskt att höra det. Det vi har. Sen har vi lite aktiviteter då. Vi har lite bol, spelade bol varje vecka. Ja, sen är vi i badhuset kan det vara på fredag eftermiddag. Har det sån här hobbykurs här på tisdagar eftermiddag. Där de får göra vad de vill. Damer där. Sen öppet hus. Det har inte kommit igång, men det ska komma igång nu i hösten en gång. Det är lite allt möjligt. Alltså, det kan vara filmförevisning och lite av varje så som är. Det är ju stort. Så har vi 4 evenemang per år då. Det är med lite mat och lite underhållning så som tycker jag. Synskadades riksförbund, berätta om ert arbete. Ja, jag vet att på den tiden när jag satt med i styrelsen så hade vi väldigt mycket med kollektivtrafiken och även färdtjänsten att göra. Färdtjänsten var väldigt viktig. Men ni hjälper synskadade att få till exempel billigare resor och så? Vi jobbar på det, men att just nu då, i och med att Värmlandstrafik inte sköter den här kontakten med våra föreningar, våra organisationer som man ska göra, har skyldighet att göra egentligen, så vet vi inte vad man sätter för priser eller någonting och det stiger ständigt. Ni är ju en del av HSO också, vad drar ni för nytta av det? Vi kan säga så här att det finns ingen organisation som går med i HSO som man förlorar på det. För att i och med att man går in så har vi 2 representanter i varje kommun, eller i varje förening som går in i kommunens handikappråd. Och de 2 tillsammans med de andra föreningarnas representanter jobbar inte för den egna föreningen. De jobbar för att gemenskapen, att alla ska få glädje av det här med samvaron i HSO. Då blir man starkare för vi ju talar med en röst. Alltså. Reumatikerföreningen, berätta vad ni jobbar med. Ja, vi försöker ha lite föreläsningar och emellan med oss har vi lite musik. Vi har haft en läkare från Arvika här och vi har haft sköterska från reumatologen någon gång. Så försöker vi ha lite emellan med sån här just om sjukvård och liksom gymnastik och lite grann.
Vad visar ni här då på 15-årsjubileet? Ja, vi har den här som vi, den delar vi ut gratis. Sen har vi en egna kondolenser som är väldigt uppskattade. Penningarna går direkt till vår förening. Så har vi sålt lotter här. Vi har alltid en resa varje år. Vi har en tjej som är väldigt duktig på att göra resor åt oss. Och så är hon vår guide och sen så skänker hon lite vinster, handarbeten. Kör vi ett lotteri då, som vi har dragning till när vi har sista på, till jul. Då har vi, bjuder vi på gröd och smörgåsar. Så att jag vill bara önska lycka till och grattis på 15-årsdagen. Varsågod. Tack så mycket. Tack för allt. Tackar så mycket att du tog dig tid och kom hit. Ja. Ja, det är roligt. Hur jobbar Grums kommun med de här frågorna? Ja, Grums kommun jobbar ju på det sättet att vi har ju de här råden med handikappsorganisationen och med pensionärsrådet. Vi har de här på samma dag fast vi har det förmiddagen och eftermiddagen kan vi säga och sen har vi gemensamt. Så det lyfter ju upp alla problem och vad de tycker att vi ska göra. En del gör vi bra och en del gör vi mindre dåligt och en del tycker de att vi inte gör alls och då försöker vi att bli bättre. Och finns det något på agendan nu framöver? Just för tillfället var det så att vi skulle ha ett råd här om det var en annan vecka. Men vi hade ingenting på dagordningen just nu. Så att just nu var det ingenting som var aktuellt. Men hela tiden så jobbar vi med tillgängligheten och se till att det blir anpassat så att alla kan känna sig delaktig i samhället. Jag vet att det ligger ett budgetförslag nu att där de söker pengar för att de ska få information för sådana som är synskadade så att alla får tillgänglig information. Så det är väl en aktuell fråga. Vad tycker du själv då? Hur viktigt är de här frågorna? Jag vet att du har en son med problematik också. Ja, men absolut. Jag tycker det här med föreningslivet, jag är ju föreningsmänniska och det här när man kan prata om samma problem med folk som har upplevt samma problem, den lär sig jättemycket och då känner man att man inte är ensam i den här båten för det kan man känna i väldigt pressade lägen så att det är jättebra. Hur arbetar ni med de här frågorna? Ja, vi tar emot önskemål. De kommer ju med synpunkter på hur de vill ha förändringar och vi försöker att hjälpa till så gott det går. Ibland kan det ju ta lite tid för att det är en kostnadsfråga och då är det budgeten som ska vara med innan man tar det slutliga beslutet. Och det kan göra att det tar lite lång tid ibland. Men i de fallen som de har önskemål som vi kan gå till mötes ganska snabbt så brukar det gå bra också. Vad hjälpte ni till med senast då? Ja, det var nog så att vi försöker att, ja helt enkelt var det att dra in en hörselanläggning nere på gruvan där det är flera lokaler som man använder i sammanträdessammanhang och mötesammanhang och där är det ju viktigt att alla då har en god ljudkvalitet och det hjälpte vi till med. Det är nog det senaste vi gjorde. Vad tycker du om HSO? Jag tycker att det är en väldigt nödvändig organisation. Det är förfärligt bra att man liksom samlar ihop. Att man har en träffpunkt bland annat. Och där man liksom, ja, det finns ju sällan en enda diagnos. Utan de flesta har kanske flera beröringspunkter. Så att jag tycker det är väldigt bra att det finns. Hur jobbar du och partiet med de här frågorna då? Ja, jag höll på att säga att vi jobbar väl inte så aktivt precis. Men jag själv har ju väldigt mån om att med folkhälsoarbete. Och att man liksom kommer in på de här olika bitarna. Jag är sjuksköterska från början själv så att jag är ganska nöjd med att man tar tag i de här frågorna. Men jag kan inte säga att vi är aktivt mer än att vi representerar här då. Och nu är det här 15-årsjubileum. Vad har hänt under de här 15 åren? Ja, det som borde ha hänt har inte hänt.
handikapppolitiken har fått stå åt sidan för att vi skulle bygga upp organisationen, och det har under resans gång varit mycket problem med ekonomi. Nu har vi stabiliserat ekonomin och kan börja tänka på handikapppolitik. Och nu har vi utbildningar som har pågått ett år och kommer att fortsätta. Hur man jobbar med handikapppolitiken så att vi förhoppningsvis kan vara bra representanter för handikapprörelsen och få goda resultat.